Hej, det här är en information från kommunstyrelsen som vi hade den 10 mars. Och vi kommunstyrelseledamöter har valt att få mycket information, plus att vi tar en hel del viktiga beslut under sammanträdet. Och vi började med att få information från kommunchefen om verksamhetsutveckling, som vi anser vara en viktig del i vårt politiska strategiska arbete. Vi fick en rapport från det utvecklingsarbete som sker, som vi har beslutat i strategiska planen. Och sen det här att vi håller på att samverka med övriga kommuner i Luleå, Pite och Bodenregionen. Och där har vi många intressanta arbeten som vi kommer att utveckla under det här årets gång, som Magnus Nordström gav oss information om. Sen fick vi en information av Mikael Olofsson som är processledare när det gäller jämställdhetsarbetet, som också är ett viktigt kvalitetssäkringsarbete som vi bedriver i kommunen. Han och Helena Hansson är då processledare för vår kommun, och vi politiker ska genomgå en utbildning när det gäller jämställdhetsarbetet. För det är någonting som vi måste jobba med i hela kommunen. Och det handlar om att vi ska ha en likvärdig arbetsplats. Vi ska säkra upp så att vi behandlar våra medarbetare lika. Och det här är en deklaration som vi har tagit i EU. Och den är både regionalt och lokalt, och vi ska skriva ett handlingsprogram som ska omfatta hela kommunen. Så det är också ett viktigt arbete för att kvinnor och män ska ha det bra i vår kommun. Sen hade vi Christer Lundgren som informerade om den nya e-nämnden som vi har bildat. Och det är också alla kommuner förutom Kiruna i hela Norrbotten som jobbar med en e-nämnd som ska serva kommunen, och där har vi som målsättning att vi ska ha gemensamma upphandlingar. Vi ska göra den här servicen så effektiv som möjligt och hålla så hög kvalitet också som det bara går. Samtidigt som vi sparar pengar i kommunerna så att vi kan lägga dem till det bästa för våra medborgare. Det vi har som uppgift att värna om, och det är kärnverksamheten, skola, äldreomsorg och socialtjänst och barnomsorg. Sen så kom Jan-Erik Backman och informerade om det systematiska kvalitetssäkerhetsarbetet i skolan som vi har utvecklat under årens lopp. Och 5 punkter har man jobbat speciellt med. Det handlar om att förskolechefer och rektors ansvar kopplat till läroplanen, elevernas ansvar och elevråd och inflytande och andra forum för elevernas delaktighet. Och BIBAS, det är också en förkortning, men det handlar om barn med särskilda insatser och dess effekter. Och jämställdhetsarbetet som också kommer igen i skolans arbete som en viktig punkt. Och skola och omvärld med fokus på entreprenöriellt lärande. Och det handlar inte om att vi ska utbilda egna företagare, utan det är att ungdomarna och barnen i skolan ska vara innovativa och få utlopp för sin kreativitet. Det är ett viktigt område som man trycker hårt i läroplanen. Det vi kommer att titta mer på, det är just det här att man kan utveckla analysen när det gäller det systematiska kvalitetsarbetet i skolan. Och fundera, reflektera och dra slutsatser om hur ska vi fortsätta med vårt arbete i skolan. Och som då på löken på laxen så kom Helena Hansson och berättade om gymnasieskolan och dess utveckling. Och även vuxenutbildningen, för det är en viktig del i vår kommunala verksamhet. Att man kan fortsätta och gå utbildning även som vuxen. Eller efter ett par år i gymnasieskolan. Och det var glädjande att höra att det är många som vill gå vård- och omsorgsutbildning i vuxenskolans regi. Så det var ju en bra kompetensförsörjningsinformation. Sen
började vi då med beslutsärendena och vi hade två motioner. En motion som hamnade om ämnesanknuten fortbildning för Älvsbyns lärare i grund- och gymnasieskolan. Och den blev besvarad enligt KS-beslutet. Och det är ju så att vi politiker är mycket måna om att personal i skolan ska få fortbildning. Men det gäller även förskollärare och fritidspedagoger. Så att alla kan utvecklas i sitt arbete. För lärarna har ett så viktigt arbete som de ska göra mot de här målen som vi ska uppfylla enligt läroplanen. Och där har vi ju medarbetarsamtalet som en viktigt verktyg. Sen hade vi en motion som handlade om att inrätta ett kultur- och fritidsutskott. Och den blev avslagen för vi har en kulturchef och vi har en bra organisation som fungerar för att tillgodose kultur och fritid. Och vi har haft ett fantastiskt kulturår med kyrkan. Vi nominerade Lena Hedman till Companions styrelse. Vi nominerade Bosse Johansson till Pite Älvdals ekonomiska förening som fortsatt ordförande. Och vi antog en avsiktsförklaring när det gällde Boliden Mineral AB:s gruvetablering i Laver. Och med det menar vi att vi ställer oss positivt till en gruva i Laver. Men vi pekar på miljöprövningar, vi pekar just på de sakerna som är viktiga för vår kommun. Att man säkerställer efter gruvans verksamhetstid. Så den antog kommunstyrelsen enigt. Sen hade vi programfördjupningar och individuella val och nationella kurser. Och det är faktiskt så att det är delegationsbeslut som vi fick ta i kommunstyrelsen för att vi hade inte delegation. Helena Hansson hade inte delegation på det, så det hoppas vi att de ärenden kommer aldrig mer att dyka upp i kommunstyrelsen. Sen berättade jag om det systematiska kvalitetsarbetet som vi godkände. Vi pratade även om, eller beslutade om, att vi ska ha ett utvecklingsområde när det gäller kommunal e-hälsa. Och vi tog beslut om att vi påbörjar en process som omfattar trygghet, service och delaktighet i hemmen för de äldre när det gäller e-hälsa. Man tar fram en handlingsplan, gör en tidsplan, man tittar på finansiering och det här handlar mycket om att göra en övergång till digitala trygghetssystem och trygghetslarm. Så det här är något som vi gör tillsammans i regionen. Och vi får prestationsbaserade medel för att genomföra det här. Sen sökte vi också statsbidrag för personligt ombud och utvärderade den verksamheten som är en värdefull del i vårt utvecklingsarbete i kommunen. Och vi tog riktlinjer för förskrivning av hjälpmedel för personer med funktionsnedsättning. Och så beslutade vi om vem som skulle få kultur- och ungdomsledarstipendium för 2013. Och det kommer att delas ut på fullmäktige den 28 april. Så vi hade ett bra och mycket diskussionsfullt kommunstyrelsemöte. Så då får vi se den 14 april när nästa kommunstyrelse äger rum. Tack ska ni ha!